Ja, vi har pratat om att det är ett år sedan WHO förklarade att det pågår en pandemi. Och Det är också ett år sedan Sverige fick sitt första dödsfall i covid-19. Idag har vi över 13 000 döda med corona i Sverige. Och hade det här kunnat se annorlunda ut? Jag har bjudit in Norsi Dagostar som är partiledare, eller säger man ordförande? Båda funkar. Ja, tycker jag. För Vänsterpartiet. Och Du efterträdde Jonas Sjöstedt och det blev så att du hamnade också mitt i det här mm. året som har varit så exceptionellt och annorlunda. Vi har ju precis pratat om det som alla hoppas nu ska göra att vi kommer ur det här, vaccination. Mm. Vad tänker du? Nej, men Det är ju så fantastiskt det, att vi ändå snabbt har fått ett vaccin. tycker jag. Och Det visar på att om länder samarbetar och verkligen eh, trycker på och skapar resurser för att hitta ett vaccin, så kan det gå ganska fort. Eh, det tycker jag är fantastiskt bra. Däremot tycker jag ju att alla regioner har inte skött det här på ett bra sätt. Det är väldigt många som är frustrerade nu för att eh, läkemedelsbolagen har ju fått mycket stöttning av alla europeiska länder. De har fått oerhört mycket pengar för detta, men levererar inte nu. Eh, så för mig har det varit viktigt att vi behöver nu trycka på bolagen att de ska skicka sina leveranser och se till att alla människor nu dels antingen får sitt vaccin hemma, om det är det som är bättre, eller... Vi behöver underlätta också för många att komma till vårdcentralerna och de platser som vaccinationerna ges. Och vad menar du? Vad gör man då? Vi har ett eh, nytt förslag idag som jag också kommer att eh, föra vidare till statsministern ikväll där vi ska ha ett möte med honom, eh, om att... Eh, de som är i riskgruppen, alltså äldre och även yngre som har liksom underliggande sjukdomar och så de behöver få gratis taxi tycker vi, till vårdcentralerna så att de har möjlighet att komma dit och inte behöva sig i kollektivtrafiken eller vara oroliga för att bli smittade på vägen dit. Någonting som naturligtvis kostar miljarder? Ja, men det som är viktigt här är ju att vi får ut vaccinet till alla. Det är en enorm utmaning att få det. Och jag vet att många känner sig oroliga. och Att behöva trängas i bussarna idag som vi ser det tror jag, det får många att dra öronen åt sig. Mm. Så vi behöver samarbeta nu, allihopa, för att hjälpa och underlätta vaccinationerna. Mm. Ni la ju fram ett förslag tidigare under coronaperioden som ju fick gehör. Och det var ju med de som... Det gäller sjukpenningen. Mm som ju många klagade över att de inte fick det så många dagar som de behövde. Nej, precis, det, det var något av det första jag gjorde faktiskt mm. när jag blev partiordförande. Mm. Det var jag och en kollega till mig som lyft, tog ett initiativ i riksdagen. Vi sa att det är så många undersköterskor, sjuksköterskor, läkare annan vårdpersonal som står i frontlinjen nu för att rädda oss, alla andra, ifrån det här coronaviruset. Många av dem blev faktiskt själva sjuka. Mm. Oerhört många. Det var oerhört många. En kvinna som hette Kristin Udding till exempel, som trädde fram. och jobbade på Kungälvs lasarett. som fick långtids-Covid. Hon blev väldigt dålig. Och den tack som hon fick... för att Hon hade Hon hade ju själv ryckt in. Hon jobbade egentligen inte i grunden på Covid-avdelningen men ryckte in. Hon blev alltså nekad sjukpenning när hon själv fick sjukdomen. Mm. Och fick, nu är hon utförsäkrad och får finansiera sitt uppehälle med sina egna sparade medel. Jag tycker ju att hon är värd extra pengar, inte mindre. pengar. Så då sa vi att vi behöver se till att de här reglerna ändras. För de långtvis, går de upptäckte man inte i början. De kom ju sen. Nej, och det finns många andra sjukdomar, naturligtvis. inte bara covid-19. Mm. men också andra. Vi kommer nog få se människor som väldigt psykiskt illa däran också efter de här stora insatserna vi gjorde. Många gjorde förra året. Sjukförsäkringen fungerar överlag inte i Sverige. Vi har ju en av världens hårdaste regler i vår sjukförsäkring. Det är därför det är så mycket utförsäkringar och mycket diskussioner kring det. Det hoppas jag att vi ska rätta till efter den här, det vi har sett i den här pandemin. Så det nya förslaget som du presenterar för statsministern ikväll är att människor ska få åka gratis taxi till de som ja. är inom de här grupperna. Precis. Man ska ju. inte behöva trängas på bussar och mm. eh, i andra sammanhang. Taxichaufförerna kommer också bli Ja, glada. Taxinäringen stöttar vi. på Det sättet. Så det kommer också leda till fler arbetstillfällen. Mm. Du, eh, det har ju som sagt varit ett speciellt år, och det har varit en så kallad borgfredag. man har inte hört så mycket i alla fall i början, större delen av året, så har alla varit ganska enade partier om vi befinner oss i ett sånt krisläge i landet att man måste eh, jobba över partigränserna och lösa den här eh, pandemin. Eh, nu har man på senare tid sett att det börjar nästan som en valrörelse. Eh, det är det ena utspelet efter andra. Nyamko Saboni hade jag här som gäst för några dagar sedan. Eh, och Annie Löv gick ut nu och sa att hon kunde sitta i en regering både med socialdemokrater, eller hon sa Stefan Löfven eller Ulf Kristersson. Eh, Var befinner sig Centerpartiet? Ni har legat lite lågt i den här Förlåt, Vänsterpartiet menar jag. Förstås. Eh, vad befinner ni er i den här diskussionen? Jag skulle inte säga att vi låg så lågt, varken då eller nu. egentligen. Vi var ju det parti som faktiskt på första det här statsministersmötet, vi hade... Statsministern samlade alla när vi fick veta att det kommer in en pandemi. Över Sverige. Då sa vi... Väldigt tidigt fick vi ju veta att ålder var en viktig faktor för det här viruset. Alltså Har man en högre ålder då är man... Det finns en större risk för att man blir drabbad, sjuk och till slut kan avlida. Och då sa vi att äldreomsorgen måste skyddas. Det är det viktigaste mm. vi nu kan göra. Så vi har ju arbetat med det hela året och vi tycker att regeringen gjorde nästan ingenting. Och Det har ju kritiserats det. från väldigt många olika håll, och regeringen har sagt Också, att det här måste man se över, för mm. det här är ett misslyckande. Men, men jag tänker mer på vem tar vem här. Ja, just det. Eh, Vänsterpartiet har ju, eh, har ju varit tuffa, ställt ultimatum har till och med under din företrädares tid eh, talat om misstroendevotum. Eh, det här är ju som att den politiska kartan håller på att ritas om. Mm. Eh, det är framförallt Sverigedemokraterna som ju igen, är de som på något sätt något står i fokus här, framförallt för borgerligheten? Jag tycker så här, det finns väldigt mycket saker och det har vi tycker jag, också upptäckt i den här pandemin, som inte fungerar i Sverige. Vi hade ett väldigt skört samhälle, väldigt skör äldreomsorg bland annat. som gjorde, Vi pratade om det lite mm. innan här. Vissa äldreboenden har ju fixat det och vissa har det inte. Jag tycker att vi har en skola som är väldigt splittrad och marknadsstyrd, vilket gör att svenska elever lär sig mindre än många elever i andra länder. Vi har en jättestor bostadsbrist. Allt det här vill jag som politiker ändra på. Är jag... du pragmatisk då, så att du tänker som Annie Lööf har Lööf? Jag vill sitta i en regering, för det är där man kan få igenom politik. Ja. Jag vilken tycker regering att... ser du framför dig? Då? Jag är ju öppen för att förhandla och samtala. Sitta i en regering med Centerpartiet, Socialdemokraterna... Det är jag inte främmande för. Det beror Nej. ju helt på vilken politik som förs. Tycker jag. Så det är, där det viktiga är du pragmatisk. För mig. Absolut. Mm. Jag tycker Det viktiga är vad kan svenska folket förvänta sig. Vad vill de ha? Vad är det vi ska förbättra? Mm. Det är det jag, jag brinner för. Jag tänker att Det här är ju olika ideologier som ska samverka. Januariavtalet har jag visat att det är att ge och ta om man ska komma vidare och komma framåt. Vad är du beredd att ge i en sån här regering som är den som vi ser nu? till exempel? En sån förhandling tror jag är något som något ligger väldigt långt i framtiden. Och som är svårt att mm. förhandla om här med dig, kanske. då. Men jag tycker att ska man lösa problem måste man sätta sig ner och prata, diskutera. Mm. Argumentera med varandra. Vad tycker du är problemet? Vad tycker jag är problemet? Vad, är, vad kan vi landa i? Så att Jag är inte alls främmande för att varken sitta i en regering eller samtala om saker. Det viktiga tycker jag är vad, är vad blir politikens innehåll Vad kommer vi överens om? Och kan jag stå upp för det? Så Vad är då vänsterpolitik idag skulle du säga? För att Det är ju ändå så att eh, olika partier har ju... Jag menar, liberalerna talar om liberala värden och samtidigt så talar andra partier om att de också är liberala i sin politik. Vad är vänsterpolitik idag? Men, Du vet, när jag, när jag växte upp i slutet på, på 80-talet... då Mina föräldrar hade ju nästan inga pengar. Uh, och De kämpade och slet. Min mamma hon städade på Arbetsförmedlingen och hon hade flera olika jobb på hemtjänsten. och, och så pluggade ni, hon kom, samtidigt. Dina föräldrar kom som flyktingar. Ja. Som är viktigt att säga. Och du, ni hamnade på flyktingförläggning för där du föddes. Ja, så var det. Ja. Mm. Uh, men det, gick ju, det var inte så svårt som det är idag att hitta ett boende. Uh, och min, min pappa kämpa och slet också. Det var väldigt bra förskolor också kring det där mm. boendet som vi kom till. Det var, inte, alltså, det var nästa boende, inte flyktingboendet. Det var en väldigt stark arbetsmarknad, kan jag ju se mm. nu. Det var snabbt att komma in, det gick lätt. Och nu kommer det till en bild. Ja. <laughs> För mig är ju det någonstans eh, insikten om att <clears throat> samhällets insatser bidrog väldigt mycket till att jag hamnade i en förskola med Grannar som hade alla möjliga olika jobb. De var mellanchefer, och läkare, och överläkare. och de fick gå, Deras barn fick gå i en förskola med hemtjänstpersonalens dotter. Mm. För mig är det vänsterpolitik. Att vi har ett samhälle där alla människor kan förverkliga sig själva och där vi ser att det finns talanger, inte bara i de fina kvarteren utan det finns talanger i hela samhället, och vi behöver satsa på alla människor. Du har ju väldigt mycket engagerat dig i bostadspolitik. för Du har vad jag har förstått, också menat att det... Det låter ju så när du växte upp. Det är ju en av nycklarna till eh, att man får en mer jämlik mm. samhälle. Helt enkelt. Ja. Eh, och då är det, jag vet att du har varit inblandad i att, att det ska vara fler hyreslägenheter. Att det ska vara tillgängligt för dem som inte kan ta lån eller som inte har de här stora summorna pengar mm. som krävs idag- jag tycker liksom när man är i 20, 20-25-årsåldern vill man gärna flytta hemifrån. Mm. <laughs> Och, eh, I Sverige idag är det... jag skulle kalla Det det hårdaste klassamhället finns på bostadsmarknaden. Har inte du föräldrar som kan gå in för dig med en insats så är det väldigt svårt att få flytta hemifrån. Och Du måste ha stått i köer kanske i 15 år snart nu i takt nu också med att det ombildas bort hyresrätter. Och det är framförallt i storstäderna? Som det ser ut så här. Det här. är ju faktiskt så här att majoriteten av svenska kommuner har ett underskott på bostäder. Mm. Och Det är ju så skönt att få börja sitt liv, eller kunna skilja sig. till och med. Eller att kunna eh, ja men, flytta någonstans där man hittar ett jobb. Det måste bli mycket enklare att hitta bostäder. Och jag tycker att vi har inte haft en bostadspolitik, egentligen, en bostadspolitik stark sån, på 30 år. Andra länder har ju det, och de är ju, då är det bättre, lättare att hitta bostäder. Jag tycker att vi måste ha en riktig bostadspolitik där politiken är med och säger så här nu beställer staten så här många bostäder. Då får företagen leverera det. och så är de på plats. Blir det problematiskt att du som partiledare då bor i en bostadsrätt? Nej, men det tycker jag inte. Det är inte det viktiga för mig att peka ut människor och moralisera över deras livsval. Jag vill ju skapa möjligheter mm. för ännu fler. De flesta människor bor ju någonstans, så är det. Men det är väldigt svårt att flytta hemifrån eller, flytta, eller röra sig i Sverige. Och det begränsar friheten. För jag tänker att det är ändå så att ni är, inom Vänsterpartiet har ganska... Ska säga, stränga regler, tycker jag, det ser det ut som utifrån, hur man ska vara och bete sig för att kunna, vara, kunna säga att jag står för den här politiken, jag lever som jag lär. Till exempel så skänker är det inte så att partiledaren eller riksdagsledamöterna skänker en stor del av sin lön, eller en stor del av lönen man får, som är ganska hög, går till, eller till Vänsterpartiet. Förlåt. Eller hur? Så är det, Som man inte har på samma sätt i andra partier. Nej. Nej, men Det är en stor del av vår lön... som vi... Är det för strängt på det sättet? Du talar själv om att man ska vara pragmatisk. Mm. Jag tycker inte, jag gillar inte den här strängheten. Nej. Jag tycker det, det utestänger många. Och Det är inte bra. Det är inte så jag ser på politik. Det är inte jag som individ. Jag måste ju anpassa mig till det som finns i samhället. Om det inte finns bostäder så det är ju klart, då, då kommer man ju behöva lösa det där. Om det inte finns ett jämlikt samhälle tycker jag då kommer människor att anpassa sig till det ojämlika samhället. Det jag vill ändra på det är ju samhället. Att ge möjligheter. Att säga så här ja, men vi bygger ut kollektivtrafiken och sänker priserna. Då är det mycket lättare att välja att åka kollektivt. Mm. Man kan inte bara tala om för folk att de ska göra det. när det inte finns den typen av möjligheter. För Du talar ofta om din egen barndom som väldigt ljus men samtidigt så hade ni väldigt lite mm. möbler. Ni hade inte så stora tillgångar alls. Ni åkte inte på semester. Och så här. Det ljusa, var, på vilket sätt, om du skulle beskriva det- vad var det? då? Men när jag jämför med idag- när vissa partier i riksdagen till och med vill höja hyrorna ännu mer mm. för de bostäder som redan är byggda, då, då tänker jag på min egen barndom. Att det fanns ju boenden. Det var ju nybyggda lägenheter som vi flyttade in i i Norrköping på 80-talet. Förskolorna och skolorna var väldigt blandade. mellan människor. De ekonomiska klyftorna var ju på ett sätt mycket mindre. Och det, tror jag, det gav möjligheter till fler att bli det de ville. Det var fler som kunde bli rörmokare eller sjuksköterskor eller det de önskade i livet, och flytta dit de ville. Så vad har man misslyckats med? Jag tycker Jag tycker du, att då? De ekonomiska klyftorna har ökat. Ja, det väldigt ser, mycket. Det, ser man ju, ja. och det är en ny idé om hur ekonomin ska styras. Det är på 90-talet... Det var därför jag gick med mm. i Vänstern. Det var hur jag såg hur den här 90-talskrisen förstörde för mina föräldrar. För innan det så var det, det där som du beskrev utifrån din barndom. Jag tycker det var väldigt starkt. Ja, men precis, väldigt Mina föräldrar mm. blev väldigt imponerade. Jag har en sån här gammal bild hemma som min pappa skickade till mig. Ett klassfoto på min förskola. Så man Nästan alla barn är liksom upplyfta hos en pedagog. Det var så många pedagoger på förskolan. Och när jag jag går med mitt barn idag till förskolan, så är de mycket, mycket färre. Mm. Och det visar någonstans för mig att samhället har dragit sig tillbaka. Och vi har en ekonomi idag som är väldigt inriktad på att man ska sänka skatter för de absolut rikaste, för det är de som, ska, det är de som sitter på resurserna och de som ska investera, förhoppningsvis. Och så säger man... De som inte har så mycket pengar de ska pressas ner ännu mer så att de kan springa lite fortare. Den där idén för ekonomin, att samhället drar sig tillbaka så att marknaden ska styra det här på ett bra sätt, jag tycker inte det har funkat. Nej. Eh, ikväll träffar du statsministern och lägger fram det här förslaget om att de sköra och de som behöver ska få åka taxi mm. för att kunna bli vaccinerade. Och så ska vi se vem du väljer att regera ihop med om det blir en sån möjlighet. För det blir spännande till nästa val. Mm. Tack för att du kom hit. <laughs> Tack.